Lägg trallgolv av tryckimpregnerat trallvirke 28 x 120 mm på trädäckets stomme och rama in med en fris för att få en snygg golvyta utan synligt ändträ. Kapa till 4 cirka 40 cm långa distansklossar av trallvirket. Placera och skruva distansklossarna 2 och 2 i framkant på stommen för att få fram läget för den första trallbrädan. Placera den första trallbrädan mot distansklossarna och kontrollera att den når förbi stödreglarna i båda ändar. Nät ut reglarnas centrum med hjälp av vinkelhake. Lägg vinkelhaken mellan distansklossarna och trallbrädan för att skapa ett lagom mellanrum. Fäst brädan med 2 stycken 4,2 x 55 mm rostfria trallskruv i varje stöd. Dra trallskruven så att skruvskallen försänks minst 1 mm. Lägg nästa trallbräda på plats och skapa mellanrum med vinkelhaken. Fäst först med 3 skruv. Använd vinkelhaken för att få raka skruvrader. Och fäst med ytterligare skruv. Skarvar ska alltid placeras över en regel. Rensåga ändarna i 90 graders vinkel för att få en tät och fin skarv. Förborra innan du skruvar nära ändträ för att undvika att virket spricker. Förskjut skarvarna minst 1 fack för att undvika att 2 skarvar hamnar mitt för varandra. De förskjutna skarvarna gör golvet både stabilare och snyggare. Mät avstånden in mot vägg några gånger under arbetets gång och justera vid behov mellanrummen så att trallen hamnar parallellt med husväggen. Vänta med att skruva fast de 2 sista brädorna invid väggen. Mät och klyv vid behov den sista brädan. Lägg därefter undan de lösa trallbrädorna. Använd en trallbräda som anhåll för cirkelsågen när du ska rensåga trallens ändar. Sätt brädan så att cirkelsågens snitt hamnar jäms med den extra bjälklagsregelns ytterkant. Och fäst brädan med tvingar. Ställ cirkelsågens sågdjup på 30 mm så att den precis går igenom trallvirket och kapa trallbrädorna. Rensåga trallbrädorna på andra sidan på samma sätt. Lägg de innersta brädorna på plats. Markera sågsnitten och kapa.
Lägg en trallbräda på stommens framkant och fäst tillfälligt med 2 skruv. Markera stolparnas bredd och placering med hjälp av vinkelhaken. Mät in 45 mm från brädans framkant och bind samman markeringarna. Ta bort brädan och såga enligt markeringarna med sticksåg. Såga från undersidan för att undvika flisning. Sätt tillbaka frisbrädan. Lägg den andra frisbrädan på plats. Markera, såga ut för stolparna och kontrollera att den passar. Markera stommens yttermått på den främre frisbrädan. Märk ut geringssågningens riktning. Markera i andra änden av frisbrädan på samma sätt. Lägg frisbrädorna på sågbordet med urtagen mitt för varandra. Utgå från breddmarkeringen och märk ut 45 grader med hjälp av vinkelhaken. Och geringssåga. Mät och såga kortsidornas frisbrädor på samma sätt. Lägg frisen på plats. Och skruva med 2 skruv i varje stöd.